Hej och hallå, hejsan igen! Nu är vi tillbaka med en ny video. Rotfrukter här som är nyttigt. Och citronsallad. 11-åring. Mamma. Mm. När kan vi åka till Gotland? Och de här båtarna. Marcus. Marcus? Ja. Vem är det då? Som jag inte säger hej. Nej, jag är... Jo, nej, men det Du bara tycker om honom. Uh-huh. Alltid ja. Hej. Mm. Jaha, vad ska vi prata om då? Marcus. Big Mac! Och det är en dubbel Big Mac också. Jag svär, det är gott med Big Mac. Alltså de har en speciell smak som gör att man kan släppa det liksom. Håller du med det? Mm. Ingen av dem behöver smaka som Big Mac. Inte ens liknande ser ut till det. Mm. Nobody throw a Big Mac. Mm. Jag börjar bli mätt. Mm. Hej och hallå, hejsan! Mukbang! Jag köpte en frittlåda. En kexbord. Den här är min tror jag. En cheeseburger är också. Och här. Kan du flytta på din hand? Kycklinghamburgaren. Efter jag gör en mackbang med sån här mat. Så äter jag en sallad utan någonting för att hålla igen. Jag har ju försökt som sagt att gå ner i vikt. Man måste ju få göra något annat i livet än bara sitta och äta salladsblad. Det här var gott. Jag tyckte det var så trångt här i bilen. Alltså inte trångt, men alltså man kan inte få så bra fokus tyckte jag. Kan du sluta springa runt innan du åker ner någonstans? Wow, alltså. David! Riktigt alltså, jag tänkte att ner ungarna. Så kom, jag gör ett nervkommandrock om fan. Jag måste kolla, vadå vill du? Du stubbar eller? Ingen jävla kondition hon sa. Det här är jättebajs! Ja, vad roligt då. Går det bra mamma? Ja, då. Här! Här! Är vi där nere? Ja. Oh holy shit! Vad är det? Alltså gud vad han gapar. Ja, han gapar. En trappa upp. Jag tar hissen för jag får så ont i... Jag tänker att ta hissen upp. Jag får så jäkla ont i ryggen när jag springer. Christian får sitta. Ska du skita nu, idiot? Ursäkta? Oj, förlåt. Men du står ju bara och sen hoppar du till så blev jag ju rädd. Jag är inte en jävla idiot. Jag blev ju rädd. Så går det. Det är långsamma sist den här historien säger jag bara. Ja. Hejsan igen. Aldrig säga någonting för att såra mina barn med flit eller göra någonting sånt. Hur vill du är? Vi både driver, skojar, skämtar och har lite konstiga fasoner och grejer för oss. Jag har slutat köpa vanlig cola, utan det... Bara zero till hela högen. Men zinkola? Den hjälper sjukt. Men Gekan har rekommenderat att man ska dricka cola. Gör pranks för henne då. Ta bort hennes andningsmask och gömma den. Det där var låt. Jag tar en mormor. Min farfar har kommit. Nej! Kom hit! Nej! Vi är lite så här knäppa här i den här familjen. Hej och hallå hejsan! Berätta en rolig grej innan vi börjar. Jag har några... Kinnar! Hela eran adress. Alltså jag blir förvirrad här för alla börjar plocka grejer innan jag har hunnit presentera någonting överhuvudtaget. Ett par dagar innan jag liksom... Jag måste ju få adressen till alla som jag har.
någon som har det intresse nog. Killarna från Skåne vill att vi skulle göra hemmagjord hamburgare med pommes frites. Och det här är för er killar. Så nu kör vi. Jag kommer att ha på min hamburgare lite ketchup. Lite hamburgardressing. Såklart. Och jag använder den här amerikansk dressing. Jag ska ha en isbergssallad såklart i botten. Klart att jag vill. Grönsaker. Det här blir en hög hamburgare. Fast jag glömde ju förstås cheddarosten där, men det kommer jag att ta. Får man bara äta en gång i livet, tänkte jag säga. Man kan inte liksom äta sånt här hur mycket som helst, för att det blir ju inte bra liksom. Och så ska vi ha på fritt såklart, för vid. Kan man hämta bean? Det är, ni glömde bean. Och sen vill jag ha bea och dippa. Det är bara så här fet mat. Men det skiter jag i. Nice. Hejsan, välkommen till en ny mukbang video. Idag har jag gjort vad heter det? Kött. Supergott vart det också. Lite morot och fan. Jag ska fråga Sofie, vill du bli min tjej? Kärlek övervinner allt. Nu kan vi se. Han blev glad. De kan fortsätta hata det bäst de vill, för att jag bryr mig inte. Jag har slutat bry mig om såna grejer för länge sedan. I don't fuck with you. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. You little dumbass bitch, I ain't fucking with you. Nu ska vi se här. Sweet. Kebabpizza med grönsaker. Jag har gjort det här för att fira en speciell person. Nu ska vi se. Melker heter han. Det är för dig, Melker. Sen var det länge sedan förresten vi åt skitmat överhuvudtaget. Kebabpizza. Nu ja. Det var länge sedan. Faktiskt. Tycker inte du det? Jo. Liksom dela familjefitt. Idag ska jag faktiskt försöka att få i mig det här för Melkers tur. Och nu måste jag gå och picka. Jag tror inte jag får i mig den här på riktigt alltså. På den? Nej, du.